23-16, men SC bara 2 bollar från att ta sättet det för måste röda gruppen och kan Olga annars är vinner. Boban Ilic servar för Mjölner. Och här kommer servan från honom. En rolig servan, väl i vrom. Jan Johansson lägger motor och så var det Ola Jensen fram till net. Här är Emil, han hackade in och bollen till klockan. Det går vi så för 4-16. Så för 4-16. 4-16. Och ja. Sista servan det är allra helst. Eller kanske kvärt. Emil Mikkelsen servar för SC. Väl i vrom Boban till motor. Och så dömer domarna stiger till SC. Det var inte skavagaljer. Kan man väl uppställningsföljder också här. Man har vera ett rankar steg utanför vatten bakåt. Ja, och sen så hade det så jag säger. Och då är jag förnämt att det är just. Ja, 25-16 och i tredje setet. Otroligt. Första set vann SC 25-22, andra set 25-25 och nu 25-16. Och vi måste säga att detta framåt så är det bara ett vis och tredje set är det 100% uppe på och väl vill det.